37. Vilken information ger grafen till andragradsfunktionen y är lika med x minus 2 upphöjt till 2 plus 5 om lösningen till ekvationen x minus 2 i kvadrat, i parentes i kvadrat, är där med 5 lika med 0. Förklara. Ja. När man har så här. När man har på det här sättet y är lika med. Ska ha bättre denna. X plus a i kvadrat plus b. Den här är det. Den här är det minsta värde. Alltså y är lika med b. Minsta värde. X som är lika med negativ a. Som är symmetrilinje. Så. Det är den som man, om ni har på det här sättet. Det vill säga om vi har 5 som är minsta värde. Det här ekvationen som är lika med 0 har ingen reella lösning. Ingen nollställe. Det var den. Vill ni lösa den så det går bra också. Därför är det 5 just nu. Jag har ritat där så att jag skulle visa till er hur det ser ut. Den här nu som ni ser här. X minus 2 parentes i kvadrat plus 5. Det här är grafen. Så det minsta värde är 5. Och symmetrilinje är 2. Alltså negativ a, negativ, negativ 2. Om man säger så, negativ, negativ 2. Så x är lika med negativ, negativ 2. Så har vi 2. Det var den som visar här. Prova att lösa den så att ni kan se att ni har komplexa tal som nollställe istället, inte reella tal.